Bra spelat av Kristoffer Nilsson till Valdemar Ahlroth som är iskall och gör 0-1 till Växjö efter 2 minuter och 8 sekunder. Verkligen försöka luckra upp Växjös spel. Ja, precis. Ny spelvändning. Och där har vi 2-0 för Växjö. Det finns säkert rätt mycket tankar i... Oj, där har vi reducerat. Daniel Gunnarsson smyger upp på bortre stolpen. Sebastian Velin serverar en fin passning. Jag tycker det är med att kandidera på titeln. Oj, där smyger Rose upp och får sin passning på bortre stolpen. Skickligt gjort av Marcus Jonsson upp till Filip Kjellsson som enkelt tar sig förbi och gör ett drömmål. De kör efter sin till fullo. Så är det. Och där Magnus Svensson fri med målvakten. Passar till Rotito som har lite tur, men... Bra gjort av Magnus Svensson och vakar så att... skapa lite yta mellan forwards där. Precis. Där har vi ett inspel till Daniel Kalander och han vill inte ha avslut, men det fick han ju där. Exakt. Haff igen med bollen då, se om han har bättre tankar den här gången. Det har han inte. Och Svensson, Tito återigen snor bollen av... Verkligen böljande fram och tillbaka. Båda lagen vill framåt. Kalander till Jocke och Hassel. 5-4 till Varberg. Oj, bra gjort av Kjellsson som tar sin egen retur och gör 5 lika. Felpass från Henke Olofsson. Bädda för en spelvändning och 6-5 till Växjö. Målskytt nummer 91, Kristoffer Holmer. Helst. Nej, absolut inte. Vi ska se, nu kommer de igen här. Oj, fint släpp. Och det är 7-5. Målskytt nummer 50, Kristoffer Widlund. Bra spelat av Sankell. Oj, vilket vackert mål. Rickard Häsmer på en fantastiskt fin passning av nummer 29, Marcus Jonsson. Bra gjort av Ros till Widlund. Och där har vi 9-5 till Växjö. Uppsala mellan Storvete och Granlo. Där det står 1-4 till gästande Granlo. Där har vi 5-10. Kristoffer Holmer. Palmén då. Och där hittar han in med en boll. Och det är återigen olycksgubben för dagen i Växjö. Nummer 97, Luka Graf som... Rickard Häsmer, öppet mål ensam med Rickard eller Henrik Olofsson och han gör inget misstag. Henke Olofsson så täckande och det är väl snarare så att Valdemar Ahlroth gör sitt andra mål för dagen och 12-6 till Växjö.